Stefan Ward, Storytel har haft det tufft senaste tiden. Vad är det som hänt i bolaget? Vad som har hänt i bolaget är att man har justerat sitt helårsguidance och det har haft en negativ påverkan på aktien. Man lämnade en Q2 som de guider ju alltid varje kvartal på topline för streaming revenues och kundintag. Så där mötte man förväntansbilden, men det var på en svagare lönsamhet på grund av att sales and marketingkostnaderna var lite högre. Så man kan säga att det har varit dyrare att få in kunder och så guider man för ganska svagt kundintag i Q3. Så den mixen med högre sales and marketingkostnader på ett då lägre kundintag är ingen bra kombo för ett sånt här bolag. Att man justerade helårsguiden, så jag ska inte säga att det var väntat, men min syn innan rapport var att det till viss del, om en sån risk fanns och den fanns där, så var det väl inprisat i den svaga utvecklingen som aktien hade haft year to date innan rapporten. Sen åkte den ju på en ordentlig smäll där ner 20% på rapportdagen. Sen dess har den återhämtat sig lite grann. Vad man kan säga om Storytel som vi tycker är viktigt att lyfta fram, det är att man har en väldigt väl fungerande nordisk verksamhet. God lönsamhet, fortsatt bra tillväxt, riktigt bra business som ska ha en rik värdering. Och däremot så är det en del frågetecken då kring vad händer utanför Norden. Och det finns ju delar där som sägs fungera väl och så är det delar som går klart svagare. Men det är där den stora uppsidan i aktien finns på sikt. Och när marknaden blir orolig kring huruvida man överhuvudtaget ska lyckas utanför Norden, ja, då blir det så här kraftiga reaktioner. För det är lite binärt. Antingen kommer de lyckas bra eller så blir det inte så bra. Vad vi vill lyfta fram i Storytel är att de har ett väldigt stort, en stor katalog av innehåll som man har spelat in under en lång tid. Så dels har man plöjt ner mycket pengar i det, alltså ljudboksinspelningar. Och det tar även lång tid att bygga en sån katalog som Storytel har. Mm. Och den har ett värde och den finns på massa olika lokala språk runt om i världen. Och den här katalogen är värdefull, så det ska vara ett ganska ordentligt positivt värde på den internationella delen, anser vi. Nuvarande kurs tycker vi sätter ett negativt värde på den internationella delen och det anser vi helt galet om. Och därför så ligger vi med en riktkurs som fortfarande, trots att vi har tagit ner den 70 kronor till 320, så är den ju väsentligt över de här 190 där den handlas idag. Och vad är det svåra här? Är det svårt att skala ljudboksverksamheten? Eller vad är utmaningen? Ja, det är en bra poäng och det är det man har haft lite problem med. Det är svårt att bygga varumärke. Man måste bygga kännedom om att streamingformatet för ljudböcker finns så att smartphone-användare kan använda det. Det är en process som inte alls är helt självklar i vissa marknader runt om i världen. Sen behöver man bygga sitt eget varumärke och komma ut till kunderna och hitta rätt prismodell för just den marknaden. Och här har ju Storytel under de senaste 12 månaderna jobbat väldigt aktivt med att förändra prismodeller och så vidare. Och nu finns det massa nya verktyg i verktygslådan för att adressera olika marknader. Vi hade hoppats på att det här skulle ge ett tydligare resultat under andra halvåret. Vad man kan säga är guidance från BD är att det är ett konservativt svagt guidance för Q3, men en ordentlig ökning i Q4. Mm. Så det kan vara en signal om att de ser att det här bör kunna få fart mot slutet av året. Och på den här nivån, på den här aktiekursnivån, tycker vi att det är ypperligt att ta ett bett på att det stämmer. Mm. Jag tror det är ganska lite nedsida till om de inte liksom skulle slå de förväntningarna, så prissätts aktien ett konservativt som det är. Mm. På sikt fortsätter ju Storytel vara superintressant. Vid ett tidigt skede för utvecklingen av ljudboken, ser man vad som hänt i Norden, så är det är väldigt högt användande av ljudböcker i Norden. Nu tror inte vi att det kommer ske i alla marknader utanför Norden, kommer bli lika, ska man säga, stora användare av ljudboken. Men definitivt segment i olika marknader kommer likna Norden. Och då är det en väldigt stor marknadspotential fortfarande. Och Storytel är väl förberett för att adressera den. Men det kommer ta tid. Vi kommer liksom, det kommer komma på sådana här, ska man säga, hack i kurvan. Mm. Historiskt sett så har det funnits sådana också. Och det har visat sig att det har varit bra att investera vid de tillfällena. Så men du är långsiktigt positiv. Absolut. Till det här caset. Och som du sa, aktien har rasat ner 29% i år. Mm. Om man väger in hela den här growth-sektorrotationen vi har haft, hur mycket tror du att det
beror på. Bra poäng. Lägger man Storytel mot Netflix över tid så är det en väldigt hög korrelation mellan de två aktierna. Man behöver inte spåna så mycket mer än det, men det är den typen av tillgång som handlas på ett liknande sätt som de större streamingbolagen eller tillväxtbolag gör. Men just då i streamingsektorn är det vettigt att titta på. Och även i år så är det en liknande performance. Det är den här senaste rapportsvagheten där Storytel står ut. Men innan den så är det snarlik performance som Netflix och Spotify har haft i år. Så de påverkas när sentimentet är svagt för sektorn i helhet. Mm. Vad som är viktigt att ta fram här är det strategiska samarbetet med Spotify är superintressant. Det kommer vara viktigt för att kunna få bättre brand awareness i olika marknader. Man kommer kunna nå ut till Spotifys kundbas med sin egen katalog då, i de marknader där Storytel har en katalog. Så väldigt lovande, viktigt samarbete där. Sen är management inne på att öka samarbeten med olika teleoperatörer runt om i världen för att kunna nå deras kundbas. Och det är också en bra strategi, så man skulle kunna vara lite kritisk och undra varför de inte har gått hårdare på den strategin tidigare. För det är ett typiskt bra sätt för den här typen av tjänst att komma ut till kunder. Vi såg Spotify gjorde så i tidigare skede också, gick via operatörer, och det tror vi kan hjälpa Storytel att komma ut.